Vi ska låta ut lite högtalare. Studio AirPods och Studio 50. Och sådär, där var högtalare som spelade. Hej på er! Är ni här? Ja, nu är det morgon. Så nu är det dags att äta frukost. Sen börjar dagen. All right! Käft! Idag tänkte jag berätta hur länge jag blir av med mitt körkort. Men först så ska jag säga till er så här. Bolagsmarknad.com. En gratis marknadsplats där du kan annonsera vad du vill, helt gratis, bolagsmarknad.com. Yeah. Vi ska dra iväg och städa lite och leverera lite handdukar och sängkläder och så här till en bostad som vi hyr ut via Airbnb nu. Och sen så får vi se vad Dan har att erbjuda. Så en liten cliffhanger. Ni ska få reda på hur länge jag blir av med mitt körkort. Jättekul var det. Not. Airbnb är faktiskt en jävligt smidig grej. Det finns ju liksom företag och personer från andra länder och så här som vill åka till Sverige och kanske vara på semester. Eller om de ska på något projekt, jobb, något stoppjobb eller någonstans och behöver någonstans att bo. Ofta får de då ta in på hotell. Men har man liksom en sommarstuga eller någon jävla lokal eller vad som helst liksom, så kan du inreda det, möblera det med lite möbler, sängkläder, handdukar och ställa dit en tv. Och så kan du få liksom, om det är ett attraktivt område, så kan du få 20 000 i veckan. Eller dyligt. Så har du någonting som står liksom, det kan vara ett rum eller ett attefallshus eller ett garage eller vad som helst. Testa och lägg ut det på Airbnb. Jag lägger en länk i beskrivningen, kan ni klicka på den om ni vill gå vidare och kolla, för det tycker jag. Ja, men det är en bra tjänst liksom. Airbnb, de är störst i världen på såna här grejer. Jag menar, de vet inte, utländska firmer, de vet inte vart de ska gå ut och kolla i Sverige. Så de går ut på Airbnb, så lägg ut grejer där. Nej, men jag blev av med mitt körkort. Och det gick till så här att polisen kallade mig på ett förhör. Och jag var på ett förhör, de frågade en massa frågor. Jag svarade inte på några frågor. Och sen när förhöret var slut, då kom det in en uniformerad polis och tog mitt körkort. Och det de menar på är då, anledningen till att de har tagit mitt körkort är för att de påstår sig ha sett en film på YouTube där jag kör go-kart på vägen. De vet inte när jag skulle ha gjort det. De vet egentligen ingenting, för de har inga bevis överhuvudtaget, utan de bara hävdar att ja, men det här har vi sett, och då hade de rätten att ta mitt körkort. Vilket är helt sjukt, helt åt helvete. Men ja, lite senare i den här filmen ska jag tala om hur länge jag blir av med mitt körkort. Och ni kommer inte tro mig när jag säger det, för det är helt sinnessjukt. Men jag tänkte lyfta en liten grej. Med det här liksom sanningshalten, liksom vad är egentligen på riktigt på YouTube och vad är på låtsas. Så jag gjorde en liten film, kolla på det här. Står den här flaskan här på riktigt? Eller ser det bara ut som det? Den verkar inte vara här. Sitter den här killen verkligen här? Eller är det trickfilmat? Allt man ser på YouTube behöver inte vara sant. Jag tar över det nu, okej? Okay? Nej, men alltså, det behöver inte vara på riktigt. Det kan ju bara vara inklippt. Jag till exempel, jag kanske inte finns på riktigt. Ja, men försvinn nu. Sitter jag här nu medan hon klottrar? Eller gör jag inte det?
Man kan ju fråga sig, är det ens möjligt att lagföra någon för någonting man ser på YouTube? Hur ska man kunna veta om det är på riktigt eller inte? Det är ungefär som om du tittar på en actionfilm med Bruce Willis. Och så gör de polisanmälan på honom. Ja, men du slog ju till en i Pulp Fiction. Jag såg det. Jag sitter där och fakturerar lite inför YouTube-racet. Mika Häkkinen! Det är sånt jäkla tryck. Och det är så kul att det är så många som visar intresse för det här. Både sponsorer och tävlande. Det kommer bli så jävla sjukt. Det kommer bli årets happening på YouTube, jag lovar. Det kommer bli så jäkla kul. Och har du missat det här så kan ni gå ut på youtuberacet.se. Där kan du anmäla dig som publik. Du kan anmäla dig som sponsor. Alltså att du är intresserad av att sponsra. Eller synas på något sätt på bilarna eller på YouTube eller på hemsida och sådär. Och har vi riktig tur nu så släpper de här coronarestriktionerna och då tar vi in 22 000 personer i publiken. Vilket kommer bli, det kommer bli helt insane det här alltså. Så ja, men gå in och kolla där, youtuberacet.se. Hej! Hej! Här kommer skatten. Skatten? Vad är det för skatt? På bilen. Vi ska ta betala någon skatt. Ska vi inte betala skatt? Nej. Ja, den ska med. Hej. Hej. Nu drar vi i grannkommun. Nu fes Petra. Nej. Ja, nu drar vi då. Färdig nu. Jaha. Men jag då? Vänta på mig, vänta. Så där, då ska jag ladda hem ett redigeringsprogram här till Petra. Det här är Petras dator. Så att hon kan börja klippa sina filmer, för hon ska börja med YouTube. Ja, hon har nog lagt ut sin film redan när det här kommer ut. Sin första film. Så gå in och prenumerera på hennes kanal. Jag antar att den kommer upp här någonstans nu när jag säger det här. Annars heter hon Petra Schallengruber. Länk finns i beskrivningen. Gå in och stötta henne. Prenumerera på kanalen. Tumma upp och kommentera snälla grejer. Sen ska vi gå ner till min lilla hobbyverkstad. Och så ska vi skruva upp go-karten på väggen, tänkte jag. För den tar så mycket plats. Mår vår lilla kineshora idag då? Nu reviterar jag. Har du lust att ha lite skoj kanske? Min tanke är att det ska gå att sätta en god kvart på väggen då! Sådär! Nu sitter den uppe. Det blir ganska... Jävlar! Det blir ganska bra det där ändå tycker jag. Den tar inte mycket plats alls nu. Åh jävlar vad... Fan, det är mycket grejer kvar alltså.
Alltså den tog ju asmycket plats innan. Så jag ska hänga upp den andra go-karten, tänkte jag. Så kommer det bli mycket mer plats här inne. Vi ska låta ut lite högtalare. Studio AirPods och Studio 50. En sån här bärbar högtalare som spelar så in i helvete. Det är riktigt fina grejer. För er som inte vinner idag, ni kan gå in på studio.com och ange Livros, så får ni 15% rabatt på allting i webbshoppen där. Men nu kör vi lite utlottning. Så där, då ska vi ta en sån här random vinnare. Gustav Persson, grattis. Du vann Studio 1. Du vann de här jävlarna. Studio 1. Gustav Persson, grattis. Hör av dig till mig, Gustav, på kontakt@jonaslivros.com med dina uppgifter. Så skickar jag den här hem till dig. Nu ska vi se vem som vinner 50 då. Vann Willy, eller Willy Andersson. Jag kommer att tänka på Clone Willy när jag hör ditt namn. Den här vinner du. Hör av dig till mig på kontakt@jonaslivros.com så skickar jag det här hem till dig. Så var det med det. Det var det Days. Glöm inte att gå in på youtuberacet.se och anmäl dig som publik om du vill komma och kolla på youtuberacet. Eller om du bara har liksom några funderingar. Gå in där, läs, anmäl dig som publik. Eller är du intresserad av att sponsra det här eventet med ditt företag? Hör av dig. Allting finns där på hemsidan. youtuberacet.se. Det kommer bli episkt. Det kommer bli årets happening. Det sjukaste YouTube-eventet någonsin. Guldtuben, släng dig i väggen. Ha det bra. Hej.